Hej allihopa, god morgon och välkomna till en ny vlogg. Dag nummer 3 här i Amsterdam och också våran sista dag här i Amsterdam. Och vi sa det faktiskt på The Tram, på vägen hit in till stan, att 3 dagar nog var faktiskt ganska perfekt för att göra staden här. Vi har i alla fall tagit lite sovmorgon idag, eller Jesper har haft sovmorgon. Du fick sova till klockan var 10 och jag har suttit och jobbat nu på morgonen. Och nu är klockan närmare 11 och vi ska äta frukost. Och idag har vi kollat ut ett ställe som heter Juice Brothers, som typ ska ha så här smoothie bowls, juicer, kanske wraps, jag vet inte. Där vi ska käka frukost idag i tanken, för de ska ha veganska alternativ. Yes. Så det är dit vi försöker lokalisera oss. Nu helt enkelt. Där. Här ligger Juice Brothers. Där. Då går vi över. Här har vi Juice Brothers. Så, nu har vi fått vår mat. Vi har satt ute på en bänk. Jesper tog en smoothie att dricka. Jag själv dock, lite hungrigare. Jag har tagit en smoothie bowl. En almond acai bowl. Med almond butter. Oj, den här var god. Kakao. Var den god? Den var jättegod. Very good. Men jag måste lägga ner det för att kunna smaka på min, men den ser också helt fantastiskt god ut. Frukost är i magen och yes, jag är jättemätt. Alltså det var verkligen filling den jag fick, men är du mätt? Nej, inte mätt direkt alltså, men det var riktigt gott i alla fall. Ja, nej, det där stället kan jag också varmt rekommendera. Men jag skulle säga om man ska äta frukost så gör man som jag och tar en bowl med granola och nötsmör och allt det där, så att man är riktigt full. Och nu så ska vi faktiskt in här på Tours and Tickets och köpa biljett, för vi vill åka på en sån här kanalkryssning. Kan ju inte vara i Amsterdam och inte åka en kanalkryssning, tänker vi. Helt rätt. Och här är vi också, Anne Frank-huset. Kön är fortfarande kaos, så att det är folk som är kvar från igår. Folk som är kvar från igår köar fortfarande. Men vi tänker, lite båt kan man åka här. Så, vi lyckades boka en båt. Och vi såg att de hade en sån här cruise like a local. Så det är inte de här stora, de här stängda. Det är inte de här stora turistbåtarna, utan vi har bokat Cruise Like a Local, som är en liten öppen båt. En liten träbåt. Ja, så ja, eller är det? Ja, men typ, en det ser ut som en roddbåt men med motor på, som man ska åka kanalkryssning i en timme och bara njuta och så skulle dricka och sånt där ingå. Så att, här har jag biljett. Så vi får åka. Det ska bli jättetrevligt verkligen. Det ska bli supermysigt. Och titta vart vi sitter. Här sitter vi bara och väntar på båten vid centralstationen. Hur fint är det här? Åh, här är vår båt. Vi ska åka. Det här blir ju jättemysigt. Här blir perfekt för oss att sitta. Det här blir supermysigt. Ser ni en sån här båt? Underbart. Det här är helt fantastiskt, alltså det är så mysigt. Ja, alltså det här var en perfekt dag, alltså solen skiner. Det är jättevarmt. Så här bra väder som det är idag har inte varit någon dag. Det har varit lite kallt varje dag, men nu, alltså det är typ svettigt. Idag skulle det se ut att regna, men nu är det strålande sol. Det är typ 23 grader i skuggan. Alltså så härligt. Så underbart. Och om ni åker till Amsterdam, ni måste åka den här Cruise Like a Local, för det här är så mysigt. Verkligen. Ja, vi sa precis där förbi, men här har vi redan åkt en gång, så åker tillbaka. För bara det har gått en timme, men det har faktiskt gått en timme redan. Men det har varit så mysigt, så att vi har typ inte... Den tiden har sprungit alltså. Ja. Det har varit jättemysigt. Helt perfekt. Tack älskling för att du har följt med mig. Ja, tack själv för presenten. Ja, yeah, you're welcome darling. Eftersom att det är så himla fint väder så planerar vi att ha en picknick. Yeah. Så att nu är vi faktiskt inne på en så här mini Ica kan man säga. Och plockat på oss lite grejer. Så vi har tagit en juice, vi har tagit äpple, granatäpple, vi har tagit mango, jordgubbar och ananas.
Kan det inte bli bättre? Nej, det kan det faktiskt inte bli bättre. Och sen så ska vi gå förbi en så här mer bageri vill jag säga. Och köpa något mer typ lite onyttigare, om ni förstår vad jag menar, en frukt. Och sen så ska vi faktiskt ta oss till hotellet, byta kläder till linne för vi håller på att svettas ihjäl. Och så ska vi gå ut i en park och ha picknick. Så mysigt! Här finns ett ställe som heter Ice Bakery där Jesper köpte en våffla häromdagen. För han vill ha en till. Titta på det här hörni. Här har de alla. Nyttigt för själen dock. Wow! Ska ha en KitKat. Ska du ha en sån? Tyvärr tror jag inte att något är vego för mig, men det finns massvis till Jesper som här. Han gör såna här crepes också. Gud vad fint! Wow! Titta på det här hörni, vad han gör nu. Hur gott ser det där ut? Jesper beställde den här. Alltså ser ni den här våfflan? Ja. Det blir gott. Nu snackar vi. Ja. Så, nu har vi varit uppe på hotellet och bytt kläder. Så att nu är jag på med ett linne. Jag har bytt solglajer till ett par andra. Och jeanskjol. Och här, alltså vi har köpt värsta picknicken nu ju. Ja, det här kommer att vara supernice. Ja. Och precis här vid vårt hotell så ligger det faktiskt en stor park. Och det verkar som att det är en så här running contest. Så det är avstängt lite här och var. Så vi får se vart vi får lov att slå oss ner i den här parken. För de sa det på hotellet. De bara, just vad sa de? Så här, check out. Så att ni inte blir run over. Run over. Run over of someone. Men de kommer ju springa här och vi ska inte direkt sätta oss på. Ja, vi ska sätta oss i gräset. Och alltså här är det typ djur också. Ja, det är en sån där petting park. En petting park, får man gå in och klappa på dem tror du? Ja, jag tror det. Titta här, jag ska zooma åt er. Ser ni att det, där står en häst. Och här ligger det getter och bara chillar i skuggan. Ja. Vad härligt. Supernice. Ja. Då går vi. Titta vilken fin park. Det är så någon och grillar. Det är en lite vatten. Folk ligger och solar. Perfekt. Vi har slagit oss ner här i solen. Titta på det här. Alltså Jespers våffla är helt brutal. Ja, den där är galen alltså. Och så fick vi tag på chokladdoppade jordgubbar också. Och såklart vanliga vego utan choklad. Han polar det. Och nej, vill du också ha fika kanske? Så det var en stund sen vi hördes, men egentligen sen vi hördes har vi bara legat i gräset och solat. Jag tror Jesper har dessutom bränt sig till och med lite grann. Jag har fått en hel del färg. Och jag är lite varm på ryggen om man säger så. Och nu har vi bytt om så att jag satt på mig en ny topp och kostymbyxor. Jesper även han, kostymisar, tjusigt. Nu ska vi ha middagstid och vi ska äta på Vegan Junk Food Bar. Vilket faktiskt var det enda stället som vi hade planerat att äta på innan vi kom hit. Så den sparade vi till sista kvällen för vi tänkte att det skulle bli det bästa. De har junk food, typ hamburgare och sånt, veganskt. Hur bra som helst. Och det ligger här. Undrar om det finns plats för oss att sitta utomhus eller om det är helt smockat. Vi fick alltså en plats här och här är menyn. Och vi båda beställde original plant-based beef, cheddar, sallad, tomat, red spring and fried onion mix, pickles och sås. Och sen så har vi tagit sötpotatispommes. Så det här kommer nog bli jättegott. Och vad mysigt. Ja. Det här stället låg faktiskt lite off. Det här ligger inte direkt i stan, eller hur? Vad säger du? Det ligger lite... Det ligger lite off. Det ligger lite off, det ligger inte i stan, men det... Det ligger åt lite typ andra hållet. Ja, andra hållet från stan när man kommer från vårt håll helt enkelt. Ja, vilket ni inte vet vilket det är, men förhoppningsvis var det värt att ta sig hit. Vi har fått maten nu, alltså wow. Jesper är på toaletten dock, men titta på det här. Så vi har sötpotatispommes och titta på de här hamburgarna. Alltså de här är veganska, kan ni fatta? Wow, wow, wow. Alltså jag vill bara hugga in. Nåväl, vad tycker vi? Det här var supergott. Alltså det här var typ det godaste hamburgaren. Ja. 10 av 10. Majonnäsen också där. Wow. Och sötpotatispommes. Wow. Allt det här var bara jättegott. Wow. Wow. Allt var bara wow. Wow, wow, wow. Alltså den där maten var verkligen så god. Ni måste gå till
vegan junk food bar. Och efter vi hade käkat upp hamburgaren och pommes fritten så köpte vi faktiskt in en liten glass. Typ en sorbet eller någonting var det nog. Den smakade nästan som en smoothie bowl typ. Jättefräsch och god. Och nu det var så skulle typ kanel i. Ja, det var kanel, det var jättegott. Men gud, du kommer aldrig med när jag filmar det så långt. Och nu skulle vi försöka hitta hem. Jesper trodde att han kom ihåg vägen. För att jag har ingen koll på vägen, så det ligger på allt. Jesper brukar kolla vägen. Och så gick vi åt helt fel håll. Och sen så vi bara okej, vi får gå tillbaka. Och sen nu går vi tillbaka en gång till. Så nu har vi typ hamnat in och så här. Vi är inte alls i stan nu, utan nu är vi i något bostadsområde typ där folk bor, verkar det som. Men det är väl lite det som är det mysiga också när man är så här. Man behöver inte alltid gå rätt. Nej, vi bara går liksom utan något mål typ. Fast nu har vi faktiskt mål att vi ska komma tillbaka till hotellet. Men, har ett mål. Men det är ändå härligt att få se lite mer av det som man kanske inte skulle sett annars. Om man inte hade gått fel. Nu när vi promenerar ändå tillbaka till hotellet, nu har vi kommit till en stor park här så vi tänkte gå igenom. Så ska jag avrunda den här vloggen. Eftersom att det här är sista kvällen här i Amsterdam så tänker jag att både jag och Jesper, vi listar de tre bästa sakerna här som tips till er, typ de här tre grejerna måste ni göra när ni är här av det vi gjorde. Ja. Och min nummer ett är cruise like a local som vi gjorde idag, för det var så nice. Jag tänkte väl. Ja, jag tror att på film så kanske det inte verkar särskilt, eller jag vet inte riktigt hur det blev. Men i verkligheten, det var verkligen så härligt. Utan du syns inte. Här är jag. Vad var din nummer ett bäst? Ja, nej men det sa jag ju alldeles nyss. Och det var jag som sa att det var cruise like. Innan kameran kom på. Ja, exakt. Så det är min etta också. Inte så att jag försöker härma Ellen eller någonting. Det är bara så att det är helt enkelt samma. Ja. Min bästa nummer två som ni faktiskt måste gå till. Så måste ni gå till. Jag tycker min nummer två är faktiskt Happy Pig Pancake. För den pannkakan, alltså det var väl den godaste pannkakan jag ätit. Och den var vegansk och de hade liksom choklad, hasselnötssås som var vegansk också. Alltså jag önskar att vi hann äta frukost imorgon. Vårt plan lyfter 6.50 så vi kommer åka härifrån typ 4. Så att vi hinner inte tyvärr äta det igen. Men hade vi haft imorgon hade jag ätit det till frukost imorgon. Vad var din nummer två? Var din junk food bar som var ikväll eller? Ja, junk food bar. Det var lite nice. Ja, min nummer tre ni måste gå till också är faktiskt vegan junk food bar. Det var så nice. Och det var nog de tre grejerna som jag kände mest att det här måste ni göra. Och sen såklart bara strosa runt som vi har gjort. För att det är därför jag inte heller kunnat filma så himla mycket. För vi har mest bara gått runt. Kolla. Det är en jättestor park alltså. Det är något som sitter och läser en bok alltså. Så härligt. Så det är egentligen det vi har gjort. Vi har mest bara gått runt och tittat och upplevt. Det är som nu liksom att vi bara går i en park och njuter. Och ja, det är det vi har gjort i tre dagar. Så det är det vi kan rekommendera. Strosa runt, titta mycket. Ha inte uppe mobilen mycket. Ha inte uppe vloggkamera mycket. Utan gör som oss och bara njut. Så, jag hoppas att ni tyckte att de här vloggarna var bra. De här tre har varit i Amsterdam. Jag länkar alla tre i beskrivningen. Tyckte ni om den här så får ni gärna lämna en tumme upp. Och så ses vi på tisdag igen hemma i Sverige. Yes. Så till dess, ha det bäst. Hejdå! Bye.